Nu är det dags att följa med lilla Anna och långa farbror på stora äventyr. När de leker och busar. Idag ska jag äta glass. Hej lilla Anna. Hej långa farbror. Idag vill jag äta glass. Mums. Det vill jag med. Anna är liten och tuff. Långa farbror är stor och lång. Och kanske inte riktigt lika tuff. Hej. Hjälp, vad högt! Tänk om jag trillar ner. Jag tror det behövs ett staket. Garage ska städas. Vi får nog städa lite här. Kojor ska byggas. Sisådär. Och flygplan ska flygas. Då kör vi. Högre! Inte högre ljud! Högre upp! Högre upp! Fullt upp med andra ord. Jaha. Så missa inte lilla Anna och långa farbror. Biopremiär den 26 oktober.